2021. Var ska man börja? Det har varit ett otroligt intensivt år. Jag vet inte ens hur den här videon ska läggas ut eller liksom formuleras, utan det jag hade tänkt mig här är egentligen bara sätta mig ner, förklara hela det här året från mitt perspektiv så att du som tittar på det här kan ta med dig lärdomar, kan få se hur det har gått för mig, se vilka misstag jag har gjort och även vilka saker som har funkat väldigt bra och saker som jag tar med mig in i det här året 2022. Så att om vi spolar tillbaka tiden och startar där i januari 2021. Jag kommer från en väldigt utmattande period, jobbat i princip varje dag i 1,5 år. Just för att jag älskar det här så mycket. Jag brinner för att skapa impact, jag brinner för entreprenörskap och vill man någonting så mycket så kan det också bli en svaghet ifall man inte vet vart man ska sätta gränserna eller hur man ska kunna hantera de perioderna. Hur som haver, för att inte bli för invecklad, kommer i princip från noll där det blivit lite problem med kunderna i Genway. Vi hade några marknadsföringskunder som hade slutat arbeta. Det var ganska stor paus för många kunder för det är så över juletider. Och jag hade inte Ung och Driven, inget team där egentligen. Och ADC Academy existerade inte ens. Så att jag hade inte alls så mycket i början av året. Men jag hade en vilja, jag hade fått kunskaper från tidigare entreprenörskap. Och jag hade även fått värdefulla kontakter, vilket jag kommer komma in på lite senare också. Året tog fart. Vi gick från noll till att börja ta in mina första teammedlemmar, min första anställd, även det, partnerskap i Genway, i Ung och Driven. Startade upp även ADC Academy med min partner i Norge, Maxim. Så att det hände väldigt mycket under den här perioden. Vi flyttade även in på ett drömkontor mitt inne i Stockholm på de finaste adresserna, just för att jag ville sätta lite press på mig själv att det ska vara hårt jobb det här året för att kunna ha råd med hyran. Jag flyttade även hemifrån. Så att under januari var det väldigt intensivt, många förändringar, vilket såklart var väldigt kul. Många nya saker som jag tidigare inte hade gjort. Det rullade på. I februari fick man se resultaten från det hårda jobbet i januari. Kom ihåg det, att resultat visar sig oftast inte på en gång, utan resultat är eftersläpande. Gör någonting grymt idag så kommer du se effekt av det om kanske några veckor eller någon månad, beroende på vad jag omfattar. Februari gick väldigt bra. Alla projekten skalades upp. Det var jäkligt kul. Mars lika så. Fyllde 20. 21. Jag kommer inte ihåg åren längre. Jag fyllde 21. Det gick väldigt bra på alla plan. Det var jäkligt kul också. Men såklart så måste man också ha med sig att livet går inte bara så här. Det finns perioder där du mår dåligt. Det finns perioder där du gör saker som inte är bra för dig. Finns perioder där du helt enkelt hamnar i sitsar som du måste hantera. Och jag kommer ihåg att Rickard Delér, som jag har mentrats av under det här året, pratade mycket om det här i januari och februari när jag sa att det är skitbra, det är skitkul, allting är perfekt. Vänta bara, Samuel, det kommer komma perioder också, så var mentalt förberedd på dem. Och det här är en fråga som jag alltid har ställt mig, liksom, hur ska man förbereda sig mentalt på någonting som man inte varit med om sedan tidigare? Hur ska jag veta vad utmattning är när jag är 21 år gammal, en driven ung kille som bara vill, vill, vill? Ja, du kan läsa liksom teoretiska saker, du kan förbereda dig så mycket som möjligt. Du kan titta på mitt content och lära dig från min resa så att du sen kan hitta verktyg för att hantera dem. Så det är såklart ett sätt. Men det blir inte på riktigt först du sitter i den sitsen. Och det var lite det som började hända här i april, maj egentligen. Vi kommer in på det lite snart, men bara för att rada upp några andra saker. Under ytan, min dokumentärserie på YouTube, där vi sätter oss ner med framgångsrika personer i sin nisch och just pratar om saker som sker under ytan om deras entreprenörskapet. Inte bara alla success stories eller allting fint de har byggt upp, utan mer hur har de gjort det och vad sker under ytan under de här perioderna. Hur tacklar de motgångar? Det tog fart i april. En väldigt uppskattad serie, vilket jag tycker är skitkul att fortsätta med. Så att det kommer vi även göra under 2022. Har ni några idéer på gäster, kommentera dem jättegärna här nere i kommentarsfältet så ser vi till att höra av oss till dem. Den här utmattningen då, den tog lite fart i maj där. Och jag brukar se på entreprenörskap eller livet i generellt att det går liksom i cycles. Så att vi hade en väldigt fin skalningsperiod. Det gick väldigt bra på många plan. Saker bara fungerade. Småskaligt.
Sen börjar vi ta in mer teammedlemmar. Det här är saker som inte vi har gjort förut. Eller jag framförallt inte har gjort förut. Så det är mycket nytt. Och till slut så hittar du en punkt där du bara känner att det här är stopp. Vi kan inte fortsätta så här. Då har du oftast en debt, en skuld på någonting. Vår skuld här låg på mer internal things. Så liksom back-end system. Det låg på softwares. Vi hade inte rätt programvaror för att kunna hantera det flödet som vi hade. Det var många saker internt som inte riktigt klaffade. Samma sak med team. Det saknades personer här och där. Många saker som hade funkat småskaligt som inte funkar i större skala. Helt enkelt en skuld i det interna. Så det här behöver vi fixa för att vi ska kunna fortsätta skala eller kunna stabilisera oss på den här nivån. Som sagt, jag har inte varit med om det här förut. Jag har inte gjort de här sakerna tidigare. Jag vet inte hur man hanterar teammedlemmar back då. Det är nytt för mig. Och det är en sak som jag vill att du ska ha med dig ifall du tittar på den här videon. Gör du någonting nytt för första gången, du kommer springa in i saker som du inte vet hur du hanterar. Och du behöver vara bekväm i de situationerna också. Det vill säga vara bekväm i det obekväma. För att du kommer få serverat på ett silverfat egentligen vad du behöver lära dig. Här fick jag serverat på ett silverfat att jag behöver bli en bättre ledare i form av mitt team. Jag behöver bli bättre för att hitta de här signalerna om system som håller på att gå sönder tidigare. Eller ta in en expert på de systemen för att kunna hantera det. Jag behöver ta en person som är mycket bättre på ekonomi än mig, för jag har ingen utbildning i ekonomi. Att hantera de ekonomiska situationerna så se till så vi ligger fint där. Det hade jag inte någon aning om i början av året. Och jag hade aldrig kunnat gissa mig till de sakerna heller. Utan det var just att jag tog action, fick det serverat på ett silverfat så att jag kan hantera dem därefter. Det blev en liten paus där då för mig. Eller paus och paus. Det blev ett stopp får jag väl ändå säga. Eftersom att jag behövde få de här bitarna på plats. Min hälsa hade skadats väldigt mycket. För då har jag hållit på med det här ungefär 2 år vid den här perioden. Och när jag säger att hälsan hade skadats så mycket utmattning i form av både fysiskt och psykiskt. Jag tappade träningen i form av den här perioden. Det vill säga träningsrutinerna. Jag började värdera företagandet och kortsiktiga lösningar på många plan. Högre än det långsiktiga och mig själv. Jag satte andra före mig själv. Kunder, medmänniskor, personer som jag jobbar med och så vidare. Det här gjorde att jag kanske tappade back då. För att jag sa det i en tidigare video, men jag tror det var runt 10 kilo. Nu ligger jag minus runt 15 kilo det här året. Vilket är bara en ganska extrem varningsklocka. Men jag kommer till det snart också. Hur som haver, jag började ta tag i det här. Maj, juni, juli. Månaderna såg i princip likadan ut. En viktig sak som jag gjorde här, vilket jag även vill att du tar med dig, är att jag tog hjälp. Jag bad om hjälp. Man är inte ensam. Det är personer som går igenom sånt här hela tiden. Och det är personer som har gått igenom det och vill lära dig hur man faktiskt hanterar det i efterhand. Så att jag införskaffade mig en mental coach. Han heter Emil. Evigt tacksam för dig Emil ifall du kikar på det här. Där vi helt enkelt snackar varje vecka eller varannan vecka. Bara för att hantera de här mentala påfrestningarna. Stanna upp, pausa, se sig själv, introspekta och känna vart är jag någonstans. Det här gjorde helt enkelt att jag kunde få strategier, att jag kunde få lösningar på mina problem och jobba mig därifrån. Så först insikten, sen hjälpen och sen göra jobbet. Så att sommarmånaderna var i princip bara att hålla allting vid liv, reflektera om nya strategier, hur jag skulle kunna undvika det här framöver och fortsätta det här framöver. Augusti, en månad då när vi var nere i Marbella. Det har jag inte snackat om, alla resor vi har gjort det här året. Vi var ju nere i Marbella i maj också. Men vi var nere i Marbella med hela Agency Academy-teamet. Samt även ett partnerskap som vi också en fun story var nära på att gå in i. Men vi backade ur det faktiskt. Rickard, återigen, är en person som jag snackar mycket med under de här perioderna. Han har fått mig att gå ut ur 2 stora deals egentligen. Och bara evigt tacksam att ha personer runt omkring mig som har mer erfarenhet. Och han brukar ofta säga det jag vill komma till, att de bästa besluten du tar är oftast ett nej. Och det har jag känt nu efterhand på båda de här grejerna. Det har gått mer i line. Det har gjort att jag kan gå mer i line med vem jag är, vad jag vill göra och åstadkomma. För att wrap ihop det då. Vi var i en resa i augusti, nere i Marbella, med hela teamen. Skitkul att träffa alla från alla olika länder. Vi skalade ju som sagt in här under sommarmånaderna till Finland, Danmark och även Norge. Så där har vi team också, vilket bara är helt sinnessjukt. Så vid en punkt under de här sommarmånaderna så var vi nästan 30 personer
i de här projekten, och då räknar jag med anställda men även underleverantörer som vi jobbar med minst 20 timmar i veckan. Så att det var väldigt många människor att hålla koll på, från 0 till över 30. Vi rullar framåt. September då. Alla de här 4 månaderna, maj, juni, juli, augusti. Det hårda jobbet jag gjorde då fick jag betalt för i september. September landade vi på över 3 miljoner kronor i omsättning på alla dessa projekten tillsammans. Det är helt sinnessjukt. Det tog mig 1 år att nå min första miljon i företagande. Här gjorde vi 3 miljoner på en månad. Ni ser utvecklingen. Det är compounding, det går, du lär dig, du växer. Du gör det hårda jobbet, du får betalt i efterhand. Men, återigen, de här 3 miljonerna, de resulterade i en till debt. Alltså en till skuld i form av system, i form av människor, i form av allting egentligen. Så när du växer, när du skalar, när du gör någonting större, så kommer det komma sådana här växtverk. Det kommer finnas bitar som du kommer behöva jobba på. Oktober flyttade jag, André och några andra ner till Cypern. Vi hyrde ett hus där. Vi jobbade konstant, väldigt intensivt jobb får jag väl ändå säga. Och det var själva syftet med den resan också. Jag har alltid sagt att det här vädret vi har här i Sverige inte är någonting som ger mig energi, motivation eller någonting överhuvudtaget. Så att det var väldigt skönt att komma ner till varmare miljöer. Bara ha ett ställe där vi inte har några distraktioner i form av människor. Vi hade jätter utanför, det kanske var det som distraherade mest. Och ingenting att göra, så vi bara kunde fokusera på oss själva, utveckling, jobb. Så att oktober, november, december spenderades nere i Cypern. Fantastisk upplevelse. Fantastiska lärdomar från det också, och väldigt spännande att bara dra utomlands på det sättet. Och där är också en sak som du kan ta med dig som tittar på det här. Vill du göra någonting, gör det. Kolla på vad är det som stoppar dig från att faktiskt göra det. Det är inte så mycket. Jag har sagt hela tiden att jag vill testa på att flytta utomlands. Vad är det som stoppar mig? Vänner, familj, ja. Men de finns kvar i Stockholm. Jag kan alltid åka tillbaka. Det är 4 timmar emellan. Så det finns alltid lösningar på de sakerna du vill göra. Vi måste bara öppna perspektivet och våga göra det. Och det är läskigt, men du lär dig alltid någonting ifrån det. De här månaderna spenderades då som sagt på att liksom reda ut de här debten eller skulden som vi hade fått i form av system, människor. Både i Ung och Driven, både i Genwai, både i ADC Academy. Så att laga, lappa, hitta långsiktiga lösningar på problem. Människor som lämnar, människor som kommer. Mycket, mycket nytt. Otroligt kul att lära sig ifrån. Och det gjorde vi också. Vi faktiskt, vid den här tidpunkten, så kände jag också av den här pressen som jag fick i maj-juni igen. Det vill säga att jag hade hamnat av banan igen med min hälsa, överarbetat igen, hamnat i en liknande situation igen. Jag kände, fan, jag lär mig inte från de här misstagen. Men de insikterna jag kom fram till då var mer av att jag lyckas sätta mig i positioner med saker som jag inte vill göra. Jag lyckas sätta mig i positioner där jag själv inte kan styra tillräckligt mycket som jag känner att jag har ett behov av att göra. Och när jag säger styra, då menar jag inte liksom ha alla i små trådar, utan det handlar mer om att jag vill göra saker som jag älskar. Det där är mest effektiv, det där är mest kreativ, det där jag får energi och inte blir av med energi. Och det är också en jätteviktig insikt. Så att jag ska inte sitta i ekonomin. Jag ska inte sitta och hålla på med de här systemen. Jag vill göra content, jag vill ge värde, jag vill kunna utveckla mig själv så jag själv kan spela in det och lära er. Så att de insikterna och att just fokusera på att göra sig själv, det är något jag även kommer wrapa upp här i slutet. Jag förstår att det kan vara många saker som flyger just nu, men för att sammanfatta de här 3 månaderna innan vi hoppar in i slutet på december här, så var det helt enkelt de insikterna som landades i. Att vi är lite på väg i fel riktning i vårt företagande. Det största projektet det här året har varit Agency Academy, vilket är vår utbildningsplattform där vi utbildar folk inom agency-skapande, det vill säga skapa en digital marknadsföring. Varför? Jo, för att det är det vi gör själva i våra företag. Det är det vi har gjort nu de senaste åren och det är det vi kan lära ut dem. Right? Och vi vill, eller jag vill också, jag vet att mina partners vill det också, sätta en stor impact på utbildningen i Skandinavien. Och vårt sätt att komma in där, jo, det är att börja med ADC Academy, eftersom att det är någonting vi kan in och utan till. Det är någonting vi kan få kapital ifrån. Det är någonting som vi kan börja jobba med människor och faktiskt se hur lär de här sig på bästa sätt. Men det jag kände där var att om vi ska röra oss i den riktningen, där vi vill att folk ska kunna gå våra utbildningar gratis,
För det är faktiskt det vi vill. Jag vill inte att en person ska betala mig för att få värde. Utan jag vill att en person ska kunna komma till oss, få en utbildning, få betalt i form av CSN för att kunna bli en bättre människa och för att kunna göra någonting större med sitt liv. Men det är en lång väg dit och därför ligger våra lösningar på ett sätt som det gör just nu. Så för att vi ska kunna röra oss dit snabbare, vad måste vi göra då? Jo, jag måste kommunicera med så många som möjligt inom utbildning. Jag måste ge värde till så många som möjligt. Jag måste skapa en större impact. Och det känner jag inte att jag kunde göra i den businessmodellen som vi låg i. Så att, vad behövde vi göra då? Jo, vi behövde ändra de långsiktiga planerna. Eller vår strategi för att ta oss till de långsiktiga planerna. Så att vi behövde bromsa företagen mer än vad vi behövde skala. Och det här är en grej. Jag i alla fall personligen tycker det är betydligt svårare att bromsa ett företag än att skala ett företag. Så att, hur ska man kunna skala ner ett team? Vilka personer ska man ta bort? Vilka delar ska man kutta ner? Hur ska man kunna förklara för folk att nej, jag vill inte sälja lika mycket för att jag vill jobba på det här? Alla de bitarna var nya för mig. Alla de bitarna var väldigt svåra att föra fram. Jag hade ingen teknik eller några verktyg för att göra det. Men vi lyckades. Så att under de här 3 månaderna, sist jag säger om dem, vi lyckades skala ner företaget. Vi lyckades lägga upp extremt fina planer och strategier inför 2022, vilket jag är väldigt stolt över. Något som jag även vill tala om nu. Så slutet på december, vad hände där? Jag la en story på Ungdriven att jag inte mådde så bra just nu. Det var många olika anledningar, mycket personligt men även mycket företagsmässigt. Och det var just för att jag hade planerat en ganska lång vila över julen och även en bit in på början på januari. Just för att i det här tillfället behövde jag hoppa in och göra väldigt mycket operativt på många olika delar. Så att i sista stunden där i december, halva november, blev det väldigt mycket överarbete för mig. Men nu hade jag en strategi, jag hade ett verktyg att okej, ska jag överarbeta nu, då får jag även lägga upp vilan och betala för den här skulden som jag kommer bygga upp till mig själv. Jag får betala att reparera min hälsa under den här perioden och den får jag hålla fast om jag ska kunna göra det nu. Så gjorde jag. Ett verktyg som jag fått från i år. Mycket operativt arbete. Blev i princip en krasch där för mig i slutet av december, vilket jag hade räknat med. Det är skillnaden. Jag var medveten om mina val, jag var medveten om mina beslut. Sen kan man kolla på om det är rätt eller fel, men jag gjorde det. Så att de här tiden över jul, i början på januari också, behövde jag verkligen återhämta mig i form av att plocka upp träningen, i form av att plocka upp och hitta mig själv i många delar av livet och ta hand och vårda om de relationerna som jag besitter idag. Så att mycket fokus på sig själv helt enkelt, vilket var det jag gjorde. Nog snackat om varje månad i detalj på det här sättet. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att se in på dem. Och innan vi avslutar den här videon så vill jag även förklara lite vad jag är mest stolt över det här året samt lärdomar som jag plockar med mig in i 2022, vilket jag även tror att du kommer uppskatta. Så för att sammanfatta egentligen hela 2022. Först och främst, jag är jäkligt stolt över det här året. Jag gick in med det här året från noll, som jag sa tidigare, med egentligen väldigt höga förväntningar, höga mål. To be honest, jag visste inte alls mycket om mig själv eller vad jag, eller hur jag skulle uppnå de här. Men jag hade ett varför. Jag hade ett väldigt tydligt varför jag ville göra det här året. Jag hade ett tydligt varför jag ville göra hårt jobb, varför jag ville jobba med människor, varför jag ville göra de projekten som jag gjorde. Och det har gått väldigt bra sett utåt. Det har gått väldigt bra sett inåt också. Och känslan är väldigt bra framöver. Så att vi har lyckats omsätta över 10 miljoner i de här företagen i år. Jag har lyckats arbeta med över 500, nej jag tror det är till och med mer, över 600 säkert individer på, då räknar med kunder, partners, anställda. Personer som man har mött i relationer och bildat genom under ytan. Det är väldigt många människor som jag har fått insikter ifrån och kunnat ta på och jobba med och lära mig ifrån. Och utöver det, min mentala bit, psyket som har utvecklats under det här året är någonting som jag värderar väldigt högt och någonting som jag bara kunde drömma om innan. De insikterna i mig själv, vad jag passar, vad jag inte passar, vad jag är bra på, vad jag är sämre på, vad jag kan ta med mig, hur jag bör strukturera mina veckor, mitt liv, mina dagar. Och respekten till en själv, hur man fungerar. Jag är introvert. Jag behöver min introverta space och min tid. Jag är en väldigt känslosam människa. Jag behöver få utlopp för mina känslor. Jag behöver acceptera dem. Jag kan inte försöka hålla dem inne. Jag är en person som vill väldigt mycket.
Men då måste jag sätta tydliga gränser också. När den viljan skiter ner andra värderingar. Right? Så att den mentala utvecklingen som jag kan se under det här året är som sagt enorm. Vilket är också därför jag förespråkar entreprenörskap. Eller generellt bara göra saker som du själv tycker om väldigt mycket och väldigt bra. Och även relationer och partnerskap som man har utvecklat under det här året. Relationer med folk i andra länder. Relationer med exempelvis Peter bakom kameran som jag inte kände för ett år sedan. De här relationerna är ovärderliga. Jobbar du tight med en människa, bygger upp en stark relation, är ni öppna, transparenta, det är något som ni kan bära med er livet ut. Dels är du en vän för livet, och det är inte bara en vän, utan vi snackar bara för att människorna några. Erik, Maxim, André, Petter, Filip, you name it. Okej, jag kan inte få med alla namn här, men ni vet vilka ni är och ni betyder otroligt mycket för mig, för det här året och för våra kunder som vi jobbar mot. Och även stort tack, ett otroligt stort tack till alla er, otroligt stort tack till alla kunder som jag jobbat med det här året, otroligt stort tack till alla jag lär känna genom under ytan, stort tack till Rickard, Emil, alla de här fantastiska människorna som har gett mig insikter, gett mig lärdomar, jag har haft jäkligt kul med vänner, familj, relationer, tack för det här året, jag är evigt tacksam. Och den tacksamheten är någonting som jag tycker fler bör fokusera på, för att man har oftast mer än vad man tror. Och när det väl blir kaos så är det lätt att bara stirra sig blind, att zooma in på den lilla detaljen istället för att zooma ut och se helheten. Så att otroligt stolt, otroligt tacksam är jag över det här året. Och de lärdomarna som jag tar med mig in till 2022, bara för att mention några viktiga. Om ni vill så kan jag göra en tydlig video där jag bara fokuserar på de lärdomar som jag tar med mig från det här året. Kommentera jättegärna nedan ifall ni vill se en sån. Men för att mention några few här nu. Gud vad jag blandar engelska, det är så jävla töntigt. Men jag pratar engelska dagligen så att det blir så ibland. I alla fall, komma till sak. 1. Respektera och lär dig mer om dig själv. För att jag började det här året med det jag var inne på, med att säga att men jag är så jävla trött, varför blir jag så jävla ledsen över det här? Eller varför blir jag så emotionellt attached till det här? Jo, för att jag är en känslomänniska. Så hur kan jag respektera att jag är lagd åt känslohållet? Hur kan jag lära mig från mina känslor? Hur kan jag lära mig lyssna på dem och använda dem som en styrka? Respektera att jag är en person som vill jävligt mycket, har en stark drivkraft för att ta mig framåt. Hur kan jag lära mig att hantera den och sätta gränser? Mer acceptera. Samma sak med introvertheten. Ja, vi började det här året med ett ganska öppet kontor. Men jag kände redan efter en månad att jag klarar inte av det. Jag klarar inte av att se Peter och André på morgonen när jag sitter och har mina fokustimmar. Det låter sjukt, men det är så jag är. Så respektera att jag behöver sätta upp en skärm, inte bara en utan två ljudisabsorberade skärmar som kan sitta bredvid, på med hörlurar och säga till människor runt omkring mig, det är så här jag fungerar. Vi snackar vid lunchen. Det krävs mycket att ha den respekten mot dig själv, men ha det. För att det gör dig själv glad, det gör dig själv så att du mår bra, och mår du bra så kan du även dela mer om det till andra. Lärdom nummer 1, respektera och lär dig mer om hur du fungerar. Lärdom nummer 2, jobba mindre. Jag har satt en gräns på mig själv det här året så jag trackar min tid. Jobba max 60 timmar i veckan. Och ja, det är mer än en vanlig anställning, men jag driver några företag och det krävs mycket tid. Och 60 timmar i veckan är någonting som jag känner är sustainable. Det här året har jag kanske jobbat upp mot 80, 90, 100 i veckan. Så att 60 timmar i veckan max på jobb, det vill säga möten, operativt, fokusarbete. Och sen låta mig själv få den här stissigheten av att inte ha någonting att göra. För då kommer även kreativiteten tillbaka. Då kommer även lärdomar. Då kommer de här insiktsfulla tankarna som jag sen kan ta med mig för att optimera och göra saker bättre och göra det mer långsiktigt. Så att jobba mindre. Lärdom nummer 3 som jag också tycker är otroligt viktigt, någonting som jag fick med mig egentligen av andra halvan av 2021, är att börja lyssna mer på mig själv. Det hör lite ihop med första punkten, men jag blev introducerad till ett ämne av min mentala coach Emil som heter introspektion. Det handlar mer om att känna inåt, känna hur saker och ting känns för dig, både när du gör saker men även i efterhand. Och börja mer känna kring vissa ämnen, vissa känslor och lära sig känna vad är rootcausen till att jag faktiskt känner så här. Det har lett nu till mig att fatta betydligt bättre beslut
i mitt företagande, i mitt liv. Ja, vi får ju se hur de turnar ut i efterhand, men so far har det varit bra. Och det känns mycket bättre. Jag är så mycket gladare i att göra saker som jag verkligen står för, som jag verkligen brinner för. Och jag kan se hur mina beslut som jag fattat genom de här åren, de bra besluten har bara varit när jag verkligen har känt inåt, känt i mig själv. Är det här någonting som jag verkligen vill göra? Första tanken kanske är att jag är rädd. Okej, men det är en tanke. Men hur känns den rädslan? Den känns exciting. Den känns som att jag kommer utveckla mycket. Den känns och den går i en line med mitt varför. Så det handlar om att verkligen gå djupt i de känslorna och känna, känna, känna. Och jag menar, jag är väldigt outvecklad inom det här ämnet, så att jag fortsätter försöka utveckla mig det hela tiden. Så att vill ni själva kika in det, kolla in introspektion, någonting som jag verkligen tar med mig. Annars är det egentligen bara mer övergripliga saker som jag kan säga i det här tillfället. Våga gå din egna väg. Fortsätt utvecklas. Så länge du utvecklas, så länge du försöker, så gör du någonting väldigt fint. Du kanske inte når de målen du sätter upp, men du försöker verkligen. Och du ger inte upp. Och du kan inte förlora först du ger upp, right? Och när jag säger upp, då handlar det inte om en specifik idé, men det handlar mer om livsmotivationen att fortsätta framåt, att fortsätta förverkliga drömmar. Det finns så mycket vi kan göra och du ska inte stirra blind på en sak. Så att våga fortsätta röra mig framåt, ta bort delar där jag inte passar in och fortsätta göra mer av det som jag älskar, det som ger mig energi. Och to be honest, de här insikterna, de här lärdomarna, det som jag tar med mig nu, det är ingenting som jag kunde läst mig till. Det är ingenting som någon kunde sagt mig innan och jag skulle veta exakt det där, det är så jag fungerar, eller exakt så där är så jag inte ska göra. Utan det är saker som jag själv har lärt mig genom att faktiskt ta action, röra mig framåt. Så att jag är otroligt stolt, jag är otroligt tacksam, dels för dig också. Jag glömde säga tack till dig, eller till er som faktiskt följer min resa. Och jag hoppas verkligen att jag kan ge er lärdomar, insikter från den som ni kan ta med er. För det är anledningen varför jag gör det här hela Ung och Driven-konceptet. Och för att hålla det jag säger, vilket något jag står för enormt, så kommer ni få se väldigt, väldigt kontroversiella och grejer som folk inte kanske skulle se som smarta dragen och företagande, men någonting som jag verkligen brinner för mycket. Jag kommer lägga väldigt mycket tid på att skapa gratis content ut till er här på Ung och Driven, dels genom Instagram, TikTok och även YouTube som vi sitter och tittar på just nu. Och det här innebär att om du vill följa med under det här året, om du vill fortsätta att lära dig från min resa och få insiktsfulla idéer, tankar, lärdomar från den, vad ska jag då? Jo, subba på den här kanalen. Följ mig på Instagram, sätt på notisklockan här på YouTube också. Så en viktig sak innan vi avslutar den här videon. Ung och Driven kommer tas till nästa nivå under det här året. Teamet har blivit betydligt större nu. Vi har jobbat mycket behind the scenes under både slutet på december men även nu i januari för att göra Ung och Driven till den mest impactfulla plattformen för unga personer som vill göra någonting större med sina liv. Hur vi kommer göra det här är genom extremt mycket gratis content och vi kommer även släppa en sak här nu inom kort som jag vet att du inte vill missa. Så vill du vara först på den bollen, vill du vara först på ett värdefull resa där du kan ta del av värde varje dag, en plattform där du faktiskt kan lära dig hitta likasinnade människor och ta dig till nästa steg. Vad ska du göra då? Jo, i beskrivningen här nere finner du en länk. Du kan logga in på den länken, skriva in din e-mailadress så kommer du läggas i vår e-maillista där du kommer vara först för att ta del av Ung och Driven Plus som kommer komma inom väldigt, väldigt kort. Så att signa upp dig på den här länken, det är helt gratis att signa upp sig och det här Ung och Driven Plus är någonting som du inte kommer vilja missa. Stort tack för det här året 2021. Jag ser otroligt mycket fram emot vad 2022 har att lära mig, att visa mig, att bära mig framåt. Och jag hoppas att du är fortsatt lika taggad på att följa med på min resa. Kom ihåg, jag kan inte allting. Jag sitter inte på alla svar. Jag sitter inte på alla nycklar. Jag är en ung driven kille som rör mig framåt i väldigt hög fart och lär mig längs vägen. Och jag vill att du ska lära dig med mig. Se mig göra misstag så du kan lära dig från dem. Se mig göra bra saker, ta med dem också. Så det är vad allt det här är. Och vill du hänga med på det här? Subba
sätt in i mailboxen. Lämna gärna en like på den här videon också för att visa din uppskattning. Stort tack, vi ses i nästa video.